Hej hörni, jag tänkte ville bara säga att nu håller vi på att förbereda oss för att gå ut och äta middag. Och vi har ett bord bokat 8:00, det är om 3 minuter. Bingo står i duschen och jag sitter här och försöker i sista sekund lägga ut de här era svar. Men nu har det tyvärr blivit så att de 2 sista inspelningarna var... Den ena var 11 minuter och den andra var 11:30 eller något sånt. Och så visade det sig att YouTube inte godtar klipp som är längre än 10 minuter. Och det här gör då att antingen så måste vi spela in allting från början. Eller så måste vi då som Bingo började med klippa ner det här i någon typ av redigeringsprogram. Och det här tar för lång tid. Så att vi hinner tyvärr inte mer ikväll. Men jag lovar er att klippen kommer att komma ut. Och alla svaren är besvarade. Och ni ska få dem imorgon. Men just nu så vill jag önska er alla en trevlig kväll. Och så ses vi imorgon. Skål.